Farmen Jan-Christer ger svar på tal efter tittarnas kritik. Jan-Christer J.C. Nilsson gör succé i årets Farmen med sin charmiga dialekt och sin otroliga erfarenhet. Men samtidigt är det vissa tittare som har svårt att förstå vad han säger. Nu ger J.C. svar på tal. Jan-Christer J.C. Nilsson, 67, har tagit TV4-tittarna med storm. Hans varma personlighet verkar ha gått rakt igenom rutan och på sociala medier hyllas han något enormt. JC är en av deltagarna i årets Farmen som är i full gång. JC verkar däremot inte bara ha gått hem hos TV-tittarna utan även bland deltagarna. Redan i det första torpetvalet blev han nämligen vald av Nebil Davidsson, 39, för att få tävla om en plats på torpet. Sedan förra året är det en fördel att hamna på torpet, eftersom det är där man kan vinna viktiga amuletter. JC:s okända fotbollskarriär tränades av VM-spelare. Något som de flesta kanske inte visste om JC är att han har många strängar på sin lyra. Faktum är att han är en riktig fotbollsälskare och dessutom en talang inom sporten. Han spelade nämligen i Trelleborgs FF i 20 år. Jag spelade ju i Trelleborgs FF i 20 år. Jag gjorde ju mål i kvalmatchen där 1977 när Trelleborg tog sig upp. 1979 tränades jag av Christer Christensson från Malmö FF och år 1977 hade jag Pravits Öberg som tränare, som spelade i landslaget 1958, berättar JC för Hänt. Pravits Öberg var en av de svenska VM-hjältarna som kammade hem silvermedaljen i VM mot Brasilien 1958. Sen fick vi han som tränare och gick upp, vi kvalade 77 och det var då jag gjorde mål på en frispark så att vi gick upp till division 2. Då fanns det ju bara 1, an, 2, an, 3, an och allsvenskan, säger JC och fortsätter berätta om framgångarna. Jag var med i Statens järnvägars landslag. Vi blev nordiska mästare, vi slog ut Danmark, Norge och Finland. Det var en hit, det ska jag säga dig. JC:s svar efter tittarnas kritik mot dialekten. Något som kännetecknar JC i årets Farmen är all erfarenhet han besitter. Jo, alltså jag var ju förberedd på det mesta eftersom jag är så pass gammal va? Erfarenhet. Så när de kom in, de här yngre tupparna, då frågade de ju var duschen är och sådant, men det finns ju inte, säger JC till Hänt och fortsätter. Jag har ju jobbat 20 år också på ungdomsanstalt, så jag hade ju lite erfarenhet från det också. Men något annat som är en snackis när det gäller JC är ju hans dialekt. På Instagram har många tittare uttryckt sin förvirring. JC hör man ju inte vad han säger. Tur att man kan ha svensk text på Farmen så man förstår vad han säger, skriver en tittare följt av skrattgubbar. Ja, Skåne är ju lite grötig på rösten annars en god gubbe, hör inte riktigt allt, men vad fan det är ju Farmen, skriver en annan. Man får köra med text denna säsong, skriver en tredje. Att tittarna tycker att det är svårt att förstå vad JC säger är dock ingenting han själv märkt av. Snarare tvärtom, han har nämligen fått massa meddelanden från folk som älskar hans skånska. Jag fick 470 nya meddelanden, från skåningar, och alla sa det att det var ju bra för då känner de sig hemma, säger JC och skrattar. Tar du åt dig av vad tittarna tycker?
Nej, absolut inte, och jag har sagt det hela tiden. Det är några som ringer också och säger, det är så jäkla roligt att se dig där, du är precis som du är när du är hemma. Ja, jag gör bara mitt i 5 sekunder, för varför ska man ändra sig, säger JC glatt och avslutar. Och det blir ännu roligare ska jag säga dig.